skulle vi egentligen kunna börja borta vid entrén kanske, när vi kommer in. Så kan vi ta oss ett valv runt. Jonas Berglund och KEAB, Klimat- och elservice i Dalarna AB. Vi har gjort en tillväxtresa under 2 års tid. Med gått från 15 personer till 32 då, och från 25 miljoner omsättning till 57. Och vi är en aktör inom teknisk installationsbranschen kan man säga. Allt inom service som tjänar i våra verksamheter. Det är mycket industrier, mycket kommersiella fastigheter, mycket bostäder i kommersiellt syfte. Även en hel del process vi gör. Vi sitter idag Avesta på våra kontor. Så vi ska ta oss en liten sväng runt här och kika lite grann i våra lokaler. Vi har som sagt gjort en stor ombyggnad här. För dels att kunna få plats med att tillräckligt med kontorsplatser, men även så att vår personal ska kunna få plats. Så att vi har gjort en ny entré med lite parkeringsplatser. Elbilsladden naturligtvis i framkant. Vi har en hel del elbilar i vår flotta. Så har vi idag 31 fordon. Utav dem så är det ungefär 25% el. Och fler av dem hybrid. Vi tar en sväng. Vi ska ha ett möblemang här för besökare och även för vår personal. Om ni ser linjerna i golvet så går de efter att komma till den plats man ska sitta. Både för vår personal som kommer därifrån som för våra kunder. Men här har vi då en glaskur som blir vårt kreativa rum. Kommer vi kunna måla lite överallt, ungefär som det finns på Science Park. Jo, sen här ute har vi vår verksamhet. Och här får ni dra för skygglapparna lite grann. Det var som jag sa, att det är mitt i en byggnation. Snickarna har inte ens plockat undan sina grejer än riktigt. Men här ute har vi en liten verkstad där vi kan byta allt från fläktmotorer till lager i elmotorer till det ena och det tredje. Deltagande hit, ja det var ju... Det började alltihop egentligen med att jag funderade på hur ska vi ta hållbarhetsarbetet framåt? Och hur ska vi kommunicera det och vad ska det innehålla? Det var en osäkerhetsfaktor i företagandet för min del som gjorde att jag kom i kontakt med Anneli Strömberg. Och då presenterade hon Marianne för mig. Och Marianne och jag vi tog ett möte och hon presenterade vad det handlade om. Och då tände jag och det ville jag vara med på. För jag såg att det var ju helt visst inte vad det var. Men det innehöll ju faktiskt det vi håller på med i den resan vi gör. Och det är både hållbarhetsarbetet som är en del av det. Men sen även då innovationen. Inytänk att tänka nytt. Och även då tillväxtresan. Så, och det ångrar jag inte idag. Det bästa med HIT kan jag säga rakt upp och ner, det är att deras möjlighet att anpassa det till individuellt till den verksamheten man är i själv i och den delen i resan man är i. Det kommer alltid från att du är jättetidigt skede till att du kanske inte ens har tänkt att du ska göra en tillväxt till att du är mitt i den eller till att du har gjort den. Så att det var det som gjorde att det fastnade, den individuella delen. Och nätverkandet som är otroligt viktigt. Oavsett att man... Idag så har vi, tack vare HIT-programmet, så har vi i alla fall en plan och vi spelade ett spel och man kunde plocka in vad vi gör i den spelplanen och då ser man ju verkligen att vi gör ju väldigt, väldigt mycket. Framförallt i den här branschen vi gör och med den tillväxten vi har så gör vi, menar People Planet Profit, så gör vi egentligen alla väldigt, väldigt mycket. På oss handlar det egentligen om att sätta ihop det och berätta. Så det blir en utmaning i min del av resan, men jag har som sagt fått med mig en hel del nytta där och framförallt nätverk och kontakter hur jag ska kunna ta det vidare.